Tjena, tjena och kompare. Välkommen till mer Project Ozone Light här på min kanal. Och som ni ser direkt när vi loggar in här, eller när vi börjar spela in här, så har det hänt lite små förändringar på min lilla Project Ozone-värld. Jag har gjort lite kissel, inte kissel en pizza, utan bara lite kissel. Bara för att få lite mer struktur på basen så att det ser lite bättre ut, så att det inte bara är massa random stenar överallt, utan så att det faktiskt ser ut som en hemtrevlig bas. Hemtrevlig bas. Och det gillar för dem som bor på basen. Jag har byggt om lite som sagt. Och jag har fixat lite mer olika seeds. För jag tror inte jag har spelat in. Nej, jag har fått massa olika nya seeds. Vi har så mycket som quartz seeds. Alltså nether quartz. Och så har vi guld och iron. Och så har vi diamond, water, lapis och nature. Typ de grejerna som man behöver oftast. Alltså det är sånt som är svårast att få tag i Project Ozone, tycker jag. Så när jag har tagit bort sift-grejerna här, de ska bygga någonting helt annat för. De ska bli helt automatiska så småningom. Så vi ska bygga en till plattform för dem sen. Och sen så har jag fixat lite djur. Eller jag har inte fixat, utan jag har fått. Jag fick en liten gåva. Det var så att jag byggde en gräsplattform här först och väntade på att det skulle spåna djur. Gjorde inte det. Skriver i chatten och frågar om det är någon som har någon aning om varför. Och vi gissar på att det finns någon cap på hur många det får spåna. Så jag skrev i chatten och frågade och sådär. Och då skrev Birken: du får ta 2 utav varje djur utav mig. Så tack Birkendorfen. En till sak på tal om Birkendorfen. Det är väldigt många som skriver i kommentarerna: Jinx har kommit så långt, Jinx har kommit så långt. Är det någon som ens har sett hur långt Birkendorfen har kommit? Alltså han är ju typ klar. Han är typ allt. Jag var besöknad idag för att hämta de här djuren. Så vi hämtade kycklingar och får. Gjorde vi. Och den här farmar på för fullt i lite grejer som inte vill raderas automatiskt av någon anledning. Så de får jag typ kasta själv. Lite så här. Och sen har jag byggt en Endurium Carbon Charoken. Och Charoken vet ni från Warcraft att det är ett otroligt bra verktyg som kan skjuta på avstånd. Och det är Endurium i den, så den teleporteras bort och sen är det carbon, så den tar 15 attack damage. Så det är en riktigt nice grej. Och sen så har jag lagt till sig unbreakable på den. Nu har jag förklarat allting som jag har gjort off cam. Vi ska nu fortsätta med ME-grejer, de här. Ska vi se, vart har vi dem? Där. Anirestics Evolution. Så då ska vi göra en ME-controller och en ME-crafting terminal. Och drives och olika, ja, olika drives helt enkelt. Och jag har förberett, jag har fixat väldigt mycket här så att det ska gå fort och smidigt. Så här har vi allting som, alltså allting vi typ kommer behöva för att kunna göra allting idag. Så först och främst ska vi ha en ME-controller. Så vi ska söka på Applied Energy Sticks bara för att få fram allting. Så vi ska göra en ME-controller. Så då måste vi göra Platinum Plates. Och Platinum Plates kan vi då fixa med en compactor. Är de svåra att göra eller? Compactor. I don't even know what that is. Compactor. En sån. Okej. Då är det brons och koppar. Jag tror att jag ska ha brons. Koppar har jag i alla fall. I så fall så kan vi faktiskt fixa brons ganska lätt skulle jag tro. Vi måste söka på Applied Energy Sticks igen. Var tog den vägen? Där den. Platinum Plate. Vadå, kan vi göra plate cast? Okej, men då måste vi ha plates. Det spelar ju liksom absolut ingen roll om vi skulle kunna göra i Tinkers. Men vi ska göra en sån här. Så då måste vi ha brons. Och brons kan vi fixa i Metallurgic Infusion med tin och koppar. Och tin har jag, så vet jag vet inget utav. Så då måste vi dra till Nether och fixa. Fixa tin. För vad jag vet så måste man ha tin oavsett vilken typ av koppar man än ska göra. Så tar det med från Thermal Foundation. Behövs det tin? Ja, men så alltså, vi får helt enkelt dra till Nether och hämta lite tin. Så vi kirrar där. Ska vi se här. Eller vänta, vi tar det enklare sättet. Så vi söker på tin. Om vi kan hitta det här. Så att det inte tar allt för lång tid. Där har vi tin. Tin ore får man genom att sifta sand. Okej, okay, let's do that. Så får vi bygga ut de här igen som jag precis tog bort. Ska vi se här. 14, det blir... Okej, okay, ja, vi börjar få ganska mycket tin här. Så det börjar inte bli någon bristvara. Så tin och brons i... Så låt oss fixa det. Alltså vi börjar göra så där, smack. Och sen så i med dig där. Och så ska vi i med koppan och den. Så vi kastar i. Vi behöver inte kasta i allt.
Och då får vi brons. Så smack. Vi fick väldigt mycket brons där, okej. Vi fick mer än vad vi trodde. Så då ska vi se, då ska vi göra Applied Energy 6. Alltså det har varit lite halvskum och seg början, men vi får i alla fall det vi vill göra. Så då måste vi koppar gears också, så då behöver vi iron och koppar. Iron, så då blir det bara så här, tror jag. Vi ska ha två stycken, så. Nej, det var tvärtom. Så iron i mitten och sen så. Två stycken såna. Check. Och sen så är det så att vi saknar en machine frame. Då är det tin gear. Då behöver vi mer tin ändå. Alltså damn, okej, det här var ju inte... Där har vi tin, men det går inte att göra någonting utav. Be right back, jag ska fixa allting bara. Så där, nu har vi fixat en compactor så att vi kan fixa platinum plates. För det behövde vi tydligen för att göra en ME controller. Det är någonting nytt, ingenting jag sett förut att man behövt för att göra en controller. Men nu har vi i alla fall platinum plates och det var typ... Ja. Och sen så ska vi ha skystone block. Och skystone blocks... Är inte så svårt att göra om jag inte har helt fel. Så där har vi skystone. Och hur gör man om det till ett block? Så det är bara kasta i skystone där. Okej, svårare så är inte det. Måste ha lava till den där så att den kan bränna. Så, men så. Och sen så var det något mer. Det är engineering och pure flux crystal. Så vi kan fixa det. Vi tar ur dem där. Och den och den. Okej, vi tar mer redstone. Nej, damn redstones. Och så, vart är min vattenpöl? Jag behöver min vattenpöl. Annars kan vi inte arbeta med det här. Så, droppar ur den, den och den. Slå av magneten. Kan ju vara A och O om man säger så. Där. Så. Kommer det ploppa jättemycket. Jättemycket. Okej, vi fick jättemycket. Och sen ska vi göra om de här till pure flux crystals. Och det gör man genom att flux seed made from flux dust and sand. Let's get that then. Och sand var det där. Så vi gör så. Och sen så lägger vi ihop de här två. Flux dust och sand. Och då får vi flux seed. Och så kastar vi in den i vår growth crystal chamber. Och den går väldigt snabbt som du ser. Jämfört med vad du tar och lägger i allting i vattenpöl. Går det inte riktigt så snabbt va? Där. Och sen så var det två stycken kretsar. Vid namn engineering processor. Och de ska vi ha där. Precis två stycken. Och sen ska vi lägga ihop ME-controller. Så. Och ME-controller är så jävla snygga. Titta. Bara glimrar och så. De är riktigt snygga. Jag tycker faktiskt om dem. Tycker de är riktigt grymma. Och sen så är det en crafting terminal vi ska göra. Och har jag inte helt fel så ska vi ha en terminal därför. Eliminate panel. Crafting terminal. Det är 50 000 grejer som vi söker. Crafting terminal. Där. Så då ska vi först göra om det här till en... ME terminal, så då behöver vi dem där också. Och det ska vi också ha där. Och det här är jag faktiskt inte förberett, utan det här är bara ren coincidence att vi har dem här. Så där. Det är bra. Vissa grejer är grymma. Så där är vi crafting terminal. Och sen ska vi ha calculating processor. Och en crafting table. Jag tror jag ska ha en crafting table ligga här någonstans som jag... Jo, gjorde av misstag förut. Annars får jag göra en crafting table. Alltså det krävs ju inte så mycket för att göra en crafting table. Vi får göra en crafting table helt enkelt. Vi tar den där jungle wooden. Bara för att det är så fult. Så och sen så där. ME crafting terminal. Klar. Detect. Claim. Loot chest. Detect. Claim. Okej, strunt dit då. Och vi kanske måste ha den här i handen också samtidigt. Detect. Nu. Claim. Så. Boppar vi ut den här där. Och så kan vi koppla in den där. Så där. Nej, det där blir inget bra. Nej, men varför tog jag bort båda? Jag ska inte ta bort båda. Nej, du ska inte dra någonstans. Förstår du det? Vi behöver en cable. Cable guy. Eller du, vänta, vi gör så här. Nej, vi gör så här. Advanced inscriber kan vi ta bort. Just nu. Du, jag har en bättre plan. Vi gör så här. Där hade vi kabeln gick in. Vi vill ha kabeln gå in på baksidan istället, känner jag. Så vi ska fixa det. In a moment. Där har vi den. Då ska vi så. Och sen så. Och ska kabeln in. Så. Så och så. För jag vill dra... En kabel så. Och sen så sätta ME-controllern
Där. Shodeja. Och sen så drar vi upp en kabel. Så där. Jättefult, men det kommer säkert fylla sin funktion. Satan vad fult det blir. Ja. Strunt samma. Den här vill vi ha också. Så vi sätter tillbaka det där den är satt. Vi tummar ur allting som har med det att göra här. Tummar ur. Det här är bara min så här typ tillfälliga låda där jag lägger allting som jag använder i det här avsnittet. Typ. Det här avsnittets låda. Avsnitt nummer 11:s låda. Och sen i nästa del så är det dags för ME Drive och en storage cell. Så vi börjar väl med driven skulle jag tro. Så applied energy sticks. Energy. Ja men det här går ju som smör. Så. Sen gör vi så. Bop. Och sen så var det någonting mer. Ja precis, bara iron. Ja det där var ju smidigt. Helt smärtfritt. Så, det är till och med så vi skulle kunna göra flera. Men vi placerar den där. För då är de där sammankopplade i samma nätverk. Det är det som är grejen med controllers. Att man måste ha ett nätverk. Fast vänta, den där vill jag faktiskt inte ha där. Vi gör så här istället. Bort med dig. Och så tar vi bort den där och så sätter vi den där. Och så sätter vi chesten där. Alltså den kommer ju inte använda. Den får sitta där och se söt ut. Networking. Claimade vi tydligen aldrig. Den claimade vi aldrig heller. Jag har väldigt mycket såna här lådor nu. Jag har 12 stycken. De tänker att vi öppnar i slutet av det här avsnittet. För vi börjar få väldigt mycket som sagt. Sterling Generator kan ju typ dra åt pipsvängen. Ingen ens kommer använda den. Den gjorde jag bara för questes skull. Så den här kan vi också kasta bort. Lådde jag. Jag hade magnet på mig så jag kunde inte kasta bort den. Men nästa är en drive, en storage cell. Vi ska göra, jag tänker att vi gör ända upp till 64k för att alltså, vi har ju grejer till det. Så vi börjar med att göra 1k i alla fall så att vi blir klara med questen. Så ett 1k är charge eller varning. Varning, ja men det där. Så guld. Surtis quartz. Så var det någon mer. Var är redstone mot tro? Jajamensan. Så vi gör en hel drös med sån här. Vi gör så många 1k stories vi kan göra. Bom, 16 stycken. Smidigt. Vi gör flera. Let's do a lot of them. Och så redstone. Pop. En bashmack, 32 stycken, 48. Låt oss göra fler. Let's do some more. Det skadar inte att ha många. Gör inte. Så, där. Okej, 62 stycken. Ja, det känner jag att nu får vi dämpa oss här. Det börjar bli väldigt mycket här. Sen så ska vi göra om till sån här. Då ska vi ha quartz glass. Då har vi där. Och så var det någonting mer. Det är redstone och iron. Jag håller aldrig koll på alla de här grejerna. Det är sånt som man har automatiserat så tidigare. Så. Då kommer vi kunna göra en. Så där. Då var den klar. Vi fortsätter väl bara. Och den där kan vi göra till en. Då behöver vi calculating. Calculating på resten så här. Så, 4K. Smack. Varför kan jag inte ge flera? För att vi behöver mer sådana där glas. Men då fixar vi bara det. Problem solved. Så, 4K. Alltså det kliar på min näsa om ni undrar varför jag håller på sådär hela tiden. Och det är ganska frustrerande. Så, en 4K. Och sen 16K. 16 där. Så då behöver vi glowstone. Har vi någon glowstone? Det har vi. Klart vi har. Och så är det calculating processor i den också, om jag inte minns helt fel. Nej, det var engineering. Då minns jag helt fel. Engineering, där, bra. Och den ska upp till 16K. Så, varför kunde jag inte göra flera? Okej, för vi hade inte tillräckligt med sådana. Och det ska vi göra om. Så där.
Då har vi en 16K också. Och nu ska vi se, kan vi göra en 64? Vi har en 64K-disk direkt. That's freaking incredible. Ja, ja. 64, 16, 4 och 1K. Kolla. Claim. Claim och claim och claim. Vi skulle ju kunna göra fler 64K-diskar redan nu, men behöver inte överdriva. Så mycket grejer har jag inte. Men vi droppar ur allting. Och sen ska vi faktiskt göra så här. Alltså det här är ju ett spårat projekt. Men vi ska tömma ur allting och kasta in det i systemet. Så vi börjar med att bara göra så här. Vi drar igång magneten som vi har gjort. Och sen slår vi sönder den där. Smack, smack och den där. Och sen så gör jag bara så här. Alltså det spelar ingen roll om jag får in någonting som jag ska ha i inventory, för då tar jag bara ut det. Men nu tror jag faktiskt att jag tömde ur av typ alla kisterna där som var där. Vi slår sönder de här också. Jag fick en achievement där också som jag tydligen inte har sett innan. Och det var någon som klagade på att jag hade dålig ordning i mina lådor. Och det var för att jag visste att jag snabbt skulle få ett ME-system. Så jag kände liksom inget behov av att sortera. Annars brukar jag vara faktiskt ganska noggrann med att sortera grejer. Hur ser det ut? 64. Ja, jag bör göra mer hårddiskar. Och jag kan ju göra såna här. Så vi gör så här. Mac, inget ramlar ner hoppas jag. Då blir det väldigt jobbigt. Tummer ur allting här, för det går snabbare att tillverka grejer om man har allting direkt inne där. Så om vi tar och gör några såna här. Okay, storage. Och sen så gör vi så. Vi skulle ju faktiskt kunna börja så där. Så jag bara flera såna här. Så. 7 stycken, då kan vi göra fler såna där. Okej, okay, kanske bra om jag har redstone i systemet också. Så, och nu ska vi se, vi kan göra en till sån där. Och då kan vi göra en till 64K. För jag tycker om 64K. Det är typ fett med bra. Då blir det så, och så där, 64K disk, check, smack. Så, det är lite därför det tog sån tid innan jag fixade ME-systemet, bara för att jag vill att allting ska bara kunna kastas in. De här grejerna vill jag egentligen fortfarande ha i drawers, men alla de här grejerna har jag inte överflödet av. De enda jag har typ överflödet av, det är typ iron. Fast jag har nej, inte ens det. Men vi ska komma till den punkten där vi har överflödet av dem. Så de kommer vi då vilja ha i drawers sen. Stone vill jag inte slå sönder, utan det vill jag ha sådär. Vill jag. Alltså det flyger grejer överallt. Det är väl det som är lite halvjobbigt med Project Ozone, att grejerna landar på backen. Så då blir det liksom inte så att de svävar, utan de flyger överallt. Nu är de där fulla. Då måste vi göra mer storage cells. Kan vi göra fler sån här? Smack. Och sen så vill vi göra om det där till 4K. Där. Och så vill vi göra om 4K till 16K. Vi har inte fler 16. Oj du. Vad kastar iväg allting. Storage. Nej, vi har inte. Vi får fixa 2 stycken 16K bara för att kunna rymma allting in nu. Så. Vi vill inte att grejer försvinner. Vilket vissa grejer redan har gjort, skulle jag tro, som har flygit ut och sådär. Men jag tänker att det här är smidigaste sättet att få allting till ME-systemet. Att ha allting ligga överallt. Och sen vill vi ju såklart koppla massa grejer till ME-systemet sen också. Typ med så här storage energy. Eller storage cells. Nej. Storage bus. Så att typ det där systemet är kopplat dit och allting. Och så. Vad tomt det blev här nu. Det står en säng mitt i allt. För nu är allting här inne. Men. Varför kunde vi inte göra flera 1K storage cells? Vad är det vi saknar? Gjorde jag utav charged
Ja, det gjorde jag säkert, men det är ingen fara för jag har överflödet av dem också. Jag är ju så skrytig med att jag har överflödet av allting. Så, 12. Vi har om dem till 16k. Vi kan göra en till 64. Let's do it. Let's do it. Så gör vi en till 64. Bara för att ha så mycket utrymme som möjligt i början. Då har vi två stycken 64. Nej, 364 har vi. Vi vill ha dem där längst ner. Bara för att det lite, ska vara lite ordning. Jag tror inte vi behöver faktiskt lägga energi på att göra flera diskar nu. Men vi skulle kunna göra så att saker är lite sammankopplade. Typ så här storage bus dit bort. Så en storage bus. Storage bus. Där ja. Kan vi inte göra direkt utan vi måste göra sticky piston på det. Sen måste vi göra en interface. Kan vi inte göra direkt så där utan där. Vi måste göra flera sådana där. Okej, jag förstår. Jag förstår. De här ska by the way stoppa number of items. Men vi behöver guld. Vart tog allt mitt guld? Var ingen guldet är kvar där. Då har jag inte tagit ut den. Men jag skulle vilja ha allt guld i MS-systemet. Så vi ordnar det. Smack, för det alltså där får han ha till lådor sen. För om man har det i lådor istället, typ en drawer, om man har jättemycket upgrades, då rymmer de typ så här 53 000 blocks, än att man ska ha det med MS-systemet. Det blir alldeles för mycket då. Men vi ska göra om de här. Press, vilken är det? Inscriber eller... Det är någon i alla fall. Jag tar med allihop. Och så kanske? Nej. Gör så här. Så. Så där. Då ska man bara göra... Har vi någon silicone? Det har vi där. Ja. Nej, men det här var egentligen allt för avsnittet. Vi har fått igång ett MS-system. Nej, det var inte alltihop. Jag skojar bara. Vi ska öppna massa. Vi ska öppna loot chests. Bara för att vi kan. Låt oss öppna en massa loot chests. Så vi börjar med den. Och den fick vi pulsating iron. Det är helt okej. Okay. Magma cube. Not okej. Okay. Varför ska vi ha det för? Flask of någonting. Den ger speed. Jag vill inte ha sådana där flaskor. Zombie charm. Netherstar. Det är fake Netherstar. Så jag har redan fått det. Jag har redan åkt på den grejen. Greater of experience. Nej. Glowstone ingot, det är helt okej. Helt okej. Basic capacitor, nothing I need. Elektromagnet, det har vi redan än. Så vi kan ge bort den till någon. Compact giant chance cube. Vi kan typ ge bort magneten till någon. Punji 6, point also sticks at walls. Okej, absolut ingen aning. Och här får vi zombie charm. Nu var det allt för avsnittet. Om ni gillar det såg, får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera. Så hörs nästa avsnitt. Men tills dess får ni så sjukt jävla bra så hörs vi. Tack och hej. Leder för steg. Booyah.